Förra fredagen i Stockholms skärgård var kanske den vackraste som sommaren gav. En sån där dag som det inte går att föreställa sig att ondska finns. Att någon skulle kunna vilja göra någon annan något illa. Och precis samtidigt i ett annat paradis, inte långt ifrån Stockholm, på Utöya utanför Oslo, slog ondskan till och lämnade efter sig sönderslitna kroppar och sönderslitna liv. Vi har samlats här idag för att hedra offren på Utöya och i Oslo och att minnas dem alla. Många här har kanske vänner och till och med familjemedlemmar bland de döda i Norge. Vi sörjer med er. Många här har det kanske inte, utan har kommit hit idag för att de händelser, det finns händelser så grymma, så ofattbara och så oacceptabla att de utplånar allt som skiljer oss åt och gör så att jag och de andra blir till ett vi. Och en attack mot dem blir till en attack mot oss. För det var inte bara ungdomar på ett sommarläger vilket som helst, med en vettvilling som dödade på måfå. Det var engagerade och kämpande ungdomar, och morden på dem var politiska mord. Och om dessa engagerade och kämpande människor inte fick leva sitt liv, så måste vi, ni och jag, kämpa i deras ställe. Och terroristattackerna mot regeringsbyggnaderna i Oslo lägre på Utøya utfördes inte av en ensam galning. De utfördes av en människa som delar en gemensam idévärld och terminologi med en mängd högerextrema partier som finns representerade i snart sagt varje parlament i hela Europa och sedan valet 2010 också i vår egen riksdag. Och kanske fungerade slakten i Norge som en väckarklocka. Men jag tror att det är också det gradvisa, smygande accepterandet av dessa partier, dess människosyn, språkbruk och samhällsvision som är nog så farlig. Så låt oss sörja nu, men sen. Gå med i ett demokratiskt parti. Besök en moské. Gå med i en Pride-parad. Engagera dig i Amnesty. Göm en flykting. Ta debatten mot främlingsfientliga krafter. Och idka nolltolerans mot hatet. Sverigedemokraternas partiprogram står det att Sverige ska vara svenskt. Men vad betyder det att vara svensk? Ett annat parti har på sistone talat om att värna den normala familjen. Men vad betyder det att vara normal? Jag är homo. Jag är gift med en finlandssvensk amerikan. Vi har två barn med två lesbiska kvinnor, varav en är judinna. Jag har en bror som är gift med kolumbianska. Han har två barn som är gift med muslimer. Jag har en syster som är gift med en norsk kvinna och har två barn, varav ett med en judisk homosexuell man. Det gör att jag kommer från en svensk, norsk, finsk, amerikansk, kolumbiansk,
kristen, judisk, muslimsk, hetero, homo familj. Och det är vi som är den normala familjen. Och det är vi. Det är vi. Vad än Sverigedemokraterna påstår, det är vi som är Sverige. Tänd gärna ett ljus idag, men kom ihåg att när ljuset brunnit ut är det i oss själva som lågan måste brinna.